Hej och välkomna till Sugan och Unibets införsnack för Super Bowl. Det är ju en otroligt stort event här på söndag när nummer någonting 50, någonting Super Bowl avgörs. Och med mig har jag två otroliga experter. Andreas Reinblad vill inte bli kallad NFL-expert, men han är en otroligt vass NFL-expert och spelare. Och sen har vi ju Martin Kniff med oss, som är en av Sveriges största spellegendarer överlag, med ett oerhört stort intresse för NFL. Så vi tänkte gå igenom här lite våra överlag lite om matchen, och sen bunta upp ett gäng med spelidéer och vilka vi tror vinner hela kalaset. Hur mås det? Fantastiskt. Jag kan inte klaga. Vi hade snö här i Las Vegas för ett par veckor sedan, men nu är det 20 grader varmt här igen, så att jag kan inte klaga. Är det kallt där på kvällarna i Vegas, eller hur ser det ut? Det brukar bli lite kallt där på... Är det inte så att det blir kallare på kvällarna men varmt på dagarna när solen skiner, eller? Jo precis. Ja, det, alltså som sagt, för två veckor sedan så kom det liksom 20 centimeter snö över natten. Så här är det ju 15 minusgrader nu. I Husqvarna har det varit riktigt bra med snöfall, och mellan 10 och minus 15 på nätterna. Det är ju inte anledningen till att man skaffar hundvalp i alla fall. Nej, precis. Men expert är man ju inte i samma rum som Martin och dig, så att jag är en glad bisittare där. Och få med och flika in lite. Nu har vi bestämt att du är den största, du är liksom en av Sveriges absolut största vassaste på NFL-betting. Så, jag tycker vi går in och snackar lite här. Vi har två lag som möter varandra. Det är Tampa Bay Buccaneers, Kansas City Chiefs som möter varandra. Och det är ju två oerhört kända, vad ska man säga, de här quarterbacksen som är Patrick Mahomes och Tom Brady. Vad säger ni lite spontant om den här matchupen? Spelas i Florida matchen också, måste vi även kommentera. Den spelas i Tampa. Den spelas i Tampa på deras hemmaplan där, även om det kanske inte har någon större effekt, tror jag, i just det här läget, med tanke på publik. Alltså Super Bowl publik är ju ganska blandat som det är. Kommer det vara någon publik på matchen? Ja, det kommer det vara. Jag tror de kommer ha typ 20 000 typ ungefär. Men de flesta är liksom, de bjuder ju in på 7 000 och en jävla massa så här hospital essential workers som de bjuder in. Ja, precis. Kul. Ja, verkligen. Men alltså, största allmänhet så tror jag liksom att det inte är någon speciellt hemmaplans för duell. Ja, om det är någonting så är det väldigt lite i alla fall. De slipper sova borta i alla fall. Det är väl enda. Ja, det stämmer ju. Och men sen finns det väl andra saker kanske också, liksom konstiga saker med riktmärken och vinklar och grejer som man kanske känner igen liksom, och hur det blåser på arenan liksom, hur påverkar vinden specifikt här liksom, och så där. Det kanske finns vissa fördelar. Men sen får man ju säga att Brady, det är ju hans första stora match på den här arenan. Ja. Han har ju kört en säsong nu. Så det, jag vet inte. Ja. Nej, men det är klart att ja, just det. Jag tänkte du gjorde något ironiskt. Hans första stora match började du med. Och den ja, exakt. Var liksom... första stora. Vad med han? Rookie Brady. Men han har väl varit lite upp och ner under säsongen. Men jag tycker... Jag vet inte, det känns fördel med Holmes liksom. Sen är ju inte han en expert, så att jag vet ju inte. Så. Nej, men tveklöst är det väl så, tror jag. Alltså, jag tror ju att... Om vi pratar på coaching-sidan så är det ju ganska stor följd i Kansas City, tycker jag. Alltså, vad är Andy Reid? Jag tror han är 23-5 i sin karriär efter bye. Det vill säga att fått en extra vecka att förbereda mot motståndet. Och det känns som alla styrkor som Kansas City har på den offensiva sidan. Liksom motion och play action och liksom lite mer liksom rörelse kring snap. Det är liksom Tampas svaghet, och jag tror att det finns ju ingen bättre än Andy Reid att dra upp de här spelen. Så jag tror vi kommer kunna få se många intressanta liksom spel från Andy Reids sida
ja, folk kommer vara förvånade av hur enkelt det ser ut, tror jag. Alltså, tveklöst är det så att Tampa Bay's defense på run-sidan där framme har varit jävligt bra. Så jag tror vi inte får se någonting liksom om det. När de möttes sist så tror jag att de passar väl 80% eller någonting Kansas City förra gången de möttes. Och jag tror att det blir mer av det, och det blir mer trick plays, mer saker och ting där de försöker utnyttja Tampas svaghet. Så att jag vet inte, det känns som Mahomes är liksom en bättre quarterback än Brady i det här skedet av hans karriär i alla fall. Och bättre coach. Så att, och generellt bättre spelare också, tycker jag. Så jag vet inte. Men det är lite samtidigt så här, just det här med Brady är ju att man gör någon slags så där fotbollsjämförelse, Ronaldo och Messi kanske, att när det kommer till de här stora matcherna så Brady, han vinner dem bara liksom. Och liksom gör väldigt mycket rätt. Men hon vann förra året i och för sig, så man kan inte säga att ta så mycket från honom, men kanske en bättre quarterback, men ja, vad säger ni om den faktorn liksom, att han har en sån oerhörd rutin med så många vinster liksom, Brady? Jag tror det spelar stor roll. Jag tyckte vi såg det förra säsongen också med Kansas City och hur de började förra Super Bowl, och jag kommer inte ihåg exakt vad de låg under, men var det 20-10 halvlek. Det var ju först i fjärde kvarten som de lyckades vända på matchen. Så att jag tror att rutinen kommer spela in och ha kylan. Men nu fick ju Mahomes och gänget det förra året också, så att och Tampa är ju ett ungt lag, och det var det första gången sen 2007 de är i en final. Men Bradys rutin kommer ju spela in, såklart. Nej, visst. Jag sa, han har varit i 9 Super Bowl-finaler, tror jag, Brady. Har vunnit 6 och förlorat 3. Och de 3 som han har förlorat var ju 2 mot New York. 2007 var det väl mot samma defensive coordinator som är för Kansas City på söndag, Steve Spagnuolo. Det var ju defensive coordinator när New York Giants vann som 12,5 poängs underdog mot mot New England. Det året, ja. Ja, just det. Ja, de skulle ju gått, de skulle vara obesegrade där. De skulle gå 19-0 där. Och så torskade de i finalen mot New York Giants. Och det försvaret där, de kom åt Brady. De, en ganska klassisk coaching performance utav Hans Spagnuolo där i den matchen. Där de liksom från en blixt från en klar himmel i princip liksom kom åt Brady inifrån. Och sen så torskade de en gång till mot New York några år senare. Och sen så förlorade de mot Philadelphia i den här otroliga matchen när Brady passade för över 500 yards, fast han förlorade ändå. Jag vet inte riktigt. Jag är ju biased liksom. Jag tycker att Tom Brady är fantastiskt overrated. Jag tycker det. Det kanske låter sjukt att säga, men han har ju haft en, jag ska inte ta ifrån honom, har man vunnit 6 Super Bowls, det går liksom inte att argumentera emot, men Karin har haft en förbannad jävla röta också. Det måste man ändå säga. Jag menar, jag vet inte, ni kommer väl ihåg Atlanta, de blåste 28-3 där i, det har varit flera sådana också där de har haft en makalös, jag menar, den där tuck rule-grejen till exempel mot Oakland där de bara var väck liksom, och så fick de ett domslut med sig som inte finns liksom. Men det är det jag är lite spänd på, det är just hur domarna beter sig för dagen och vilken nivå det blir. Det tycker jag är så jäkla viktigt för hur matchen slutar. Jag pratade med en amerikansk kollega, han sa ju att ibland så känns det som att Brady får med sig mycket, mycket konstiga domslut. Ja, men så har det varit genom hela karriären, har det varit så. Liksom, har det varit, han har varit liksom guldgrisen liksom. Men generellt så jag vet ju det liksom, att det har ju mycket smarta pengar. Det här är ju liksom en, ja, kanske inte den största, men en av de största bettingmarknaderna liksom under varje år worldwide. Du sa det, Andreas, innan vi satte igång här, att det var liksom 25 miljoner amerikaner ungefär som lägger ett bett på den här matchen, och då får man inte ens sportbetta de flesta delstater. Och att det är så oerhört många som bettar på den här matchen, men att det som, ja, men jag har snappat upp lite ofta i alla fall, är att det är väldigt många ofta i de här stora matcherna har, eller smarta pengarna har gått emot Brady. Stämmer det lite, Martin? Att det är lite, de lite tyngre spelarna som har
absolut, absolut, absolut. Jag menar, vad heter det? Är det två år sedan? När mötte de Rams? Är det två år sedan det? Två eller tre år sedan, va? Ja, två år sedan tror jag. Då var det ju enorma pengar på Rams från alla smarta. Så man blev ju tvingad att ta den andra sidan där, kommer jag ihåg. Liksom, inte, jag trodde inte skit på New England, men jag spelade med i alla fall. den gången. Nej, men det är sant. Så är det. Tveklöst är det så. Jag menar, det var enorma pengar på Philadelphia från smarta mot New England i den matchen. Jag tror faktiskt inte, fast jag liksom Brady har vunnit så mycket. Det är lite Tiger Woods-grej för mig det där. Jag har spelat mot Tiger Woods hela mitt liv. Jag tror jag fortfarande ligger plus, fast han har vunnit rakt ut. Ja. Jag bokar honom på bett för att vinna tävlingar och allt möjligt, och olika matchups och allting. Det har nästan varit ett religiöst hat emot honom, måste jag säga. Alltså. fast jag beundrar honom enormt liksom, som idrottsman. Det är lite grann samma med Brady liksom. Det är klart att han är fantastiskt bra, så när jag säger overrated, så menar jag ju såklart overrated jämfört med vad gemene man tycker, att hur bra att han är liksom, att han är det här goat och allt det här. Det är ju bara trams liksom, tycker jag i alla fall. Han är inte i närheten av Aaron Rodgers, han är inte i närheten av Peter Manning, tycker jag. Han är inte i närheten av flera andra spelare, tycker jag. Det som var han sa, Arne Anka där, det är lätt att skita när arslet är fullt, va? Liksom, det ser man tydligt på svenskarnas omsättning nu i alla fall, att det är inte många som tror på att Brady blir MVP i matchen i alla fall, utan så att säga, 72% tror Mahomes och 3% tror Brady i Sverige. Eller, oj, om man tittar på omsättningen. Så att jag tror, det är någonting som jag tror skulle på, nästan tro lite tvärtom, att det är liksom på en sida som djuren bettar, det är otroligt mycket svenskspelare som spelar, och då går man in och kollar och göttar sig med ett bett på Brady liksom. Han kastar 500 yards igen och så vidare och så vidare. Ja. Jag tror lite som Martin säger. Jag ska inte säga att folk är trötta på, men jag tror folk vill hellre se andra sidan vinna. Och de som har ett stort intresse av NFL i Sverige, kanske som bettar här tidigt på matchen, de kanske, ja, men de uppskattar för Mahomes något oerhört också. Den oerhörda atlet och så vidare. Det är lite så som att titta på linen. Och det här är väl kanske min egen tanke, jag säger inte att det är rätt, men alltså, som bookmaker Andreas, så man vill egentligen inte ha linen 3 liksom, man vill inte att pengarna ska gå tillbaka liksom. Jag menar att Kansas City vinner med 3, det är ju inte något konstigt, det är en ganska hög procent på att det kan bli exakt 3. Så normalt sett så vill man ju liksom ha 3,5 eller 2,5 för att det ska bli en transaktion liksom. Man har ju, det finns ju en teoretisk vinstmarginal för bookmakers, så man vill ju ha ett resultat liksom. Man vill inte bara pengarna ska gå tillbaka, att det blir 1,0. Så de öppnar ju 3,5 här, tror jag lite grann till den andra. Men sen har ju liksom alla spelat Tampa till 3,5. Så det går liksom inte att hålla emot på 3,5 längre, fast de vill bookmakers, tror jag. Så de har ju liksom varit tvungna att flytta det till 3. För USA är det ju linen som är det stora. Det här, ja, jämfört med Sverige där man spelar vinnare mer liksom i alla möjliga, men det är ju liksom spreaden som är, det här är -3 ser vi här, det kan man ju välja här på Unibet liksom, handicap inklusive förlängning liksom, men det är -3 som är mainlinan. Precis. Och vad lirar vi då med det här snacket? Vi vet ju vad vi lirar, men du Andreas, du har ju spelat Tampa i tidigt. Exakt, ja, lite om det här, nej, jag vet inte vad som för mig, men det var lite att Brady gick till dem och tyckte att det var ett skönt år. Så tror jag de såg runt 30 gånger pengarna. Sen så var det väl några som inte riktigt hängde med på när Gronk blev klar också för Tampa. Då kände jag, fan, det är ett litet gäng ändå. Så att då tyckte jag att det fanns lite rolig peng att slänga in på Tampa. Så att, men 30 gånger, hur hade du fått det? Ja, 30 och sen nu, vad säger, 22 och 18 tror jag. Oj, ja, men då sitter du fint i båten där. Det är nästan, ja, så du är tvungen också nu att spela Kansas för att liksom jämna ut din bok lite. Det är väl lite det. Jag ska säga att den större delen av den kakan ligger nog på 18, men nej, men det kan ju bli mysig kväll. Men nu är man ju i den situationen. Ja, vad gör man? Du tar en lätt öl och sen har du grönt på alla sidor och bara myser.
Jag känner ju lite att det blir lite samma scenario som förra året, att Kansas kommer kanske inte riktigt, eller jag tror att Tampa måste trycka på ordentligt i början. Ja. Och det skönaste är ju att de Tampa tar en liten tidig ledning och att man kanske kan få upp linan på Kansas lite innan man börjar spela på den sidan. Mm. Jag gillar att du går in här liksom ändå och någon slags live trading här på oddset. Jag gillar ändå att du har den inställningen. Man ska aldrig sluta gambla när det är Super Bowl. Nej, mitt spel har varit det som jag tittat mest på. Det har varit att det ska bli över 3,5 touchdowns i första halvtid. Eller första halvlek. Okay, ja. Jag tror att Kansas kommer känna sig... Båda lagen känns det tvingade att göra tidiga poäng, tror jag. Mm. Men ska vi... Jag tror det är väl det som jag tar den här raka. Så det blir en transaktion. Rak Kansas City Chiefs, 1,63. Och med stöd utav Martin lite här, eller? Jag vill höra stödet. Ja, absolut. Sågade Martin precis mitt spel? Nej, det gjorde jag inte. Vi börjar väl med det. Jag håller med om att båda lagen vill komma ut heta. Liksom. Jag menar, sen har de lyckats eller inte, det är en annan sak. Men jag tror Patrick Mahomes, varför ger det sån här löjlig statistik kanske? Han är 31-0 när han leder i halvtid. Om det inte har varit på en kort vecka. Så med bye och goda förberedelser, så jag tror det är lite rätt ut att om Kansas City tar ledningen tidigt, så kommer det bli jävligt svårt för Tampa. Otroligt svårt. Och vad är nycklarna i övrigt här som de måste lösa? Defensiven snackar de om, bara stoppa Brady då, att de hade en defensiv koordinator som hade gjort det tidigare och så vidare. Ja, alltså det är intressant här, för det är så här att det var en spelare som kom ut från college som heter Leonard Fournette. Kom ut för 3-4 år sedan. Spelade för LSU, det klassiska college-fotbollaget från Louisiana. Och jag hade en jättehög rating på honom. Jag trodde han skulle bli jättestjärna i NFL. Och så kom han till Jacksonville. Han blev draftad dit då. Och gjorde väl inte speciellt bra ifrån sig. Det var mycket skador och lite skit. Men han har ju sett fruktansvärt bra ut nu sen han kom till Tampa sista. Alltså inte sen han kom till Tampa, han har sett fruktansvärt bra ut. Han har sett jättebra ut sista 5-6 veckorna här i alla fall. Han ser superfräsch ut. Alltså, och han har gett Tampa liksom en annan dimension i sitt run game. Så de har ju sprungit en del med honom här nu på slutet. Och jag vet inte... Jag vet inte om det är rätt taktik mot Kansas City, men om de springer med honom och han liksom får fäste och han har lite framsteg, då blir det svårt för Kansas City. Så jag tror att första uppgiften här för Spagnuolo, det är att se till att Tampa inte får för många yards på first down. Jag tror att det verkar som att Tampa kommer springa på first down. De har gjort det mycket på slutet i alla fall. Det säger inte att det är rätt att göra det, men jag tror att de är lite skomakare som blir vid sin last. Liksom. De kör sin taktik. De tänker inte liksom frångå det speciellt mycket. Och hoppas att Fournette ger dem alltså second and five, second and six, second and four kanske. Och att de sen passar på second och third down då. Tampa. Nej, nu är det så att Kansas City styrka är just det där passförsvaret. Speciellt på third down. Och om vi jämför det med Green Bay till exempel, som Tampa spelar mot för 2 veckor sedan, så är det en helt annan match. Green Bay var ganska usla på third down under hela säsongen. Så det möter de från ett av de sämre lagen på third down mot ett av de bättre lagen på third down. Så att, jag vet inte, det blir intressant att se strategin här. Men jag tror att om Fournette har en bra match, det vill säga att han springer bra på first down, så liksom Tampa får momentum där, då ser det bra ut för Tampa. Och det tror jag kommer vara Kansas Citys liksom målsättning nummer ett. Det är liksom att försöka stoppa run på first down och attackera, alltså run-blitza tidigt för att komma åt Fournette. Det är min teori i alla fall. Och när vi pratar om Tampa Bay då, som jag återknyttet för jag kanske sa tidigare, det är ju att Andy Reid, han är ju ett geni liksom när det gäller offensiv play calling, det vill säga att hur han sätter upp sina
spel och utnyttjar liksom motståndarnas svagheter. Och de är ju väldigt kvicka liksom i sidled Kansas City. Och man kallar för motion plays, liksom de håller på att springa fram och tillbaka bakom linen. Och gör massa förändringar i sitt schema. Och det är där Tampa är svaga liksom, så att jag vet inte hur Tampa riktigt ska komma till bukt med det om man ska vara ärlig, men han Todd Bowles där, defensive coordinator, han är ju liksom inte helt utan idéer i alla fall. Men det är lite sådär, det är sådär lite binärt också. Antingen så kommer det lyckas och se ganska bra ut för Tampa, eller så blir det total liksom katastrof, det blir hål i ballongen. Och då kommer det se väldigt enkelt ut åt andra hållet istället. Så att jag vet inte, det känns som defensive coordinators är nyckeln här liksom. Mm. Båda offense kommer kunna exekvera, tror jag. Och ha speciellt Kansas City kommer kunna justera också om det nu inte funkar på något sätt. Mm. Det tror jag Tampa har lite svårare för. Liksom om plan A inte funkar så går man till plan B eller plan C. Det är väl så jag tror att det är liksom hur de här defensive coordinators kommer att kunna neutralisera två väldigt, väldigt, väldigt bra offens. Det kommer att bli nyckeln liksom. Häftigt. Och har du någon... vi konstaterade att vi tyckte att Kansas kan vara ett bra spel. Men överlinan på det här är alltså 56 poäng. Och med det du har sagt där, vad har du någon tanke om det liksom? Jag vet inte. Så Super Bowl är svårt att spela över, alltså, eftersom normalt sett så är linan sån inflation liksom. Super Bowl linan är oftast typ 2-3 poäng högre än vad den ska vara egentligen, bara för att alla spelar över hela tiden. Alla gillar sitt touchdowns. Ja, men som Andreas som spelar 4 touchdowns i första halvlek liksom. Exakt. Jag vet inte, jag menar, jag är lite inne på samma grej som Andreas, att liksom att jag tror att alltså alla Super Bowl som Tom Brady har varit inblandad i, de 9 som han har spelat, så jag tror att han har totalt på 9 första quarters gjort typ 9 poäng eller någonting på 9 matcher. Så det är en massa nollor och massa treor. Ja. Jag tror inte han har gjort någon touchdown i första quarten i någon match, de Super Bowl som han har varit i. Oj. Så att då har ju ändå flera av de matcherna gått över såklart. Men det har varit liksom jävligt konservativt tänkande från Bill Belichick som hans förra head coach. Liksom de har liksom försökt undvika misstag och jada. Jag vet inte, jag tror inte att så kommer bli fallet just i den här matchen. Jag tror att det kan vi prata om lite senare. Jag har liksom en idé om vem som ska skåra första touchdownen här. Mm. Mm. Och det är en Tampa-spelare. Så att, jag tror att just av den anledningen som jag sa, med att jag tror att Tampa kommer vara ganska committed med att springa med Fournette på first down, så ger det också en öppning också för något slags överraskningsmoment, något play call som är en djup deep passning. Jag tror att KC kommer att committa ganska mycket till att stoppa Fournette på first down, liksom för att skapa de här lite längre second third passing situationerna som de är väldigt bra på att försvara. Och ibland så blir det ju så att man overcommittar liksom, och då är liksom, han är inte dålig på något sätt, och de här djupa passningarna genom hela sin karriär så har han ju haft en otroligt hög träffprocent på dem. Berätta lite vad du tror det är. Alltså, över under var inte jätteintressant. Nästan att du såg på under lät det som, precis. Jag alltså om linan varit 54 hade jag spelat över, men jag kan inte spela över 56, det går inte liksom. Jag kan inte förmå mig göra det. Det finns en ung kille här som heter Scotty Miller i Tampa Bay. Och han är otroligt snabb. Och jag vet inte om ni kommer ihåg, precis innan halvtid där mot Green Bay så kastade Tom Brady en djup passning till en kille. Det var han, Scotty Miller, som skårade en touchdown med liksom 5 sekunder kvar på första halvlek. Ja, just det. Ja, och så Tom Brady har stort förtroende för honom.
tro på honom, liksom, lita på honom. Och jag tror att designen kan bli sån att i första kvarten där, som är lite inne på Andreas linje här, liksom, att de kommer ta lite chanser, tror jag, för att det är viktigt att få ledningen och spela i ledning och inte bakifrån. Att det kan bli en djupassning till honom. Och han är ju liksom, man sprang han 4:35 eller någonting sprang han på combine liksom. Så han är ju blixtsnabb alltså. Det är en av de snabbare spelarna i, inte riktigt lika snabb som Tyreek Hill, men inte långt därifrån. Gronk får ju liksom alltid sin bevakning lite grann, eller Brate som är den andra tight enden. Och Mike Evans såklart får ju alltid sin bevakning. Så att, jag tror att om de designar upp någonting som att någon ska komma fri liksom, antingen att det är någon safety som blåser coverage eller att det blir någon ner mot sidlinjen till honom. Det är 36 gånger på att han gör skola första touchdown. Jag tycker att det är jättehögt. Alltså. Jag skulle säga att det ska vara typ 20 gånger. Nu går alla in. När sänds detta, Bengan? Är det idag? Imorgon? Den här... när vi släpper den? Ja. Vi släpper den. Det blir nog imorgon bitti, tror jag. Alltså lördag morgon kommer den släppas. Kanske. Kanske att vi släpper ut den ikväll. Ja, vi skulle in där på fredag kvällen alltså. Ja, försöker vi hålla Olset uppe nu då? Ja. Jag tog fram det samtidigt eftersom du var inne på Scottie Miller. Så, ja, jag vet inte, tror du han kan slå till med en touchdown så kanske MVP-vinnaren lockar lite till 101 gånger pengarna. Ja, det också. Jag tror att det finns hopp alltså. Alltså för att, liksom, att det kan bli en sån variant. Mm. Faktiskt. Är det fem gånger på att man har tärsat överhuvudtaget, är det eller sex gånger, vad hade ni, jag kommer ihåg exakt, 5-25 men ja, ni hör ju genomgången där, upplägget av Martin liksom, det är helt otroligt vilken kunskap då. Ja, tack. Men jag glömmer inte bort på att jag sitter på Tampa nu. Ja, men det här gillar du ju då liksom, på något sätt att han ska göra första touchdownen. Ja, det är en jäkligt bra analys alltså. Ja. 36 miljoner pengarna. Ja. Och 5-25 på att göra touchdown i matchen. Och MVP:n börjar snacka om och greja. Och det är liksom, du MVP, sätter både 30 gånger pengarna att spela och 101 gånger pengarna att spela. Liksom. Ja. Mm. Ja, nej, men jag tycker vi kollar mer. Har ni någon mer tankar på just proppet? För det finns, alltså det här finns ju hur mycket som helst. Och det är liksom bara... Det är ju helt galna grejer som det finns på just Super Bowl. Det kan man ju liksom betta på i princip vad som helst. Så det kommer vi gå igenom ännu mer på söndag. Vi kommer köra en stream från 17:00 på kvällen på söndag till Super Bowl slutar typ 5 på natten. Och då börjar vi med att gå igenom Liverpool City. Och sen köttar vi på hela natten tills vi hämtar hem pengarna på Super Bowl. Så att då kommer vi hinna gå igenom väldigt mycket i alla fall, 12 timmar stream just propsen och så också. Men spontant så tidigt, vad tänker ni? Mer än propsbetten. Ja, nej, men props eller så alltså, just de här spelen liksom, specialspelen, touchdown matchen, MVPs och så vidare och så vidare. Jag tänkte ju på den här färgen på Gatorade och eller klave eller om nationalsång. Kommer vara över 120 sekunder. Men det är ju helt otroligt vad så några som verkligen har gottat in sig i den här, vilken färg Gatorade kommer ha på sig den första. De sista 10 åren och att den har varit orange 3 gånger av 10 och liknande sådär. Det är som du säger, det finns ju hur mycket som helst. Ja. Och det som inte finns kan man alltid fråga efter såklart. Ja. Har ni någonting på om det blir avbrott i matchen? Liksom? Ska det Oscar och grejer, va? Ska inte det? Ja, nej, jag tror inte vi har det faktiskt. Jag har ju funnits vissa 3 timmars avbrott liksom. Med Madonna och liknande tror jag, och sånt där, men ja, det är ingenting som jag har just nu. Är det klart halvtidsunderhållningen förresten? Det är Madonna? Nej. Nej, okej. Nej, vem var det i år? Nej, men Madonna har ju varit innan, va? Eller är helt fel ute? Förra året var det väl J-Lo och Beyoncé, va? Tycker var förbannat bra. Var det Shakira, var det inte det? Nej. Ja, Shakira var det, förlåt. Ja, det var väl alla de tre. Det var jättebra. Det var det var riktigt bra. Det var ett av de bättre. Jag tror mina döttrar stod dagen efter och dansade liksom. Vem,
Vem är det som performar? Jag har faktiskt inte ens tittat på det faktiskt. Vem ska sjunga nationalsången då? För det kan man betta på, det inte så? Exakt. Du kan spela på om nationalsången ska vara The Weeknd. 120 sekunder. The Weeknd, ja. Och där 99% av omsättningen just nu är på under. Det kanske bara ett spel, det har inte koll på just nu. Nej, precis. Det är en som spelar en krona och en annan spelar 99 kronor. Ja, nej, precis. Ja, men det finns just extremt mycket så här. Och det sånt är ju svinkul när det är liksom ett sånt här. Lägga en liten slaskig tv-peng på lite roliga såna här props. Det gick ju bra senast när vi körde props i den senaste streamen när vi hade, när det var semifinalen där. Conference Finals heter det ju. Conference såklart. Finals. Alla kommer reagera här på våra liksom, mina uttryck och så, men man får ha lite patience med det är, jag har kollat en hel del i NFL, men det är liksom inte, ja, det är ju, man är ändå en newbie. Samma. Jag ställde upp en träning, jag kommer inte ihåg vad de heter, Jönköping, jag har sagt, de hade ett amerikanskt fotbollslag här. Jag har aldrig varit mycket på att springa, min kropp är inte byggd för det, men jag orkade med en träning, tror jag. Men det är ju så jäkla rolig sport. Jag tycker att du har bra skägg för det. Det har liksom ett lite offensive linesman där liksom. Ja, jag tror skägget. Det. Ja. Och sen runt 107 kilo nu, så att jag vet inte. Ja, det behöver gå upp en 20-30 bara. Ja. Ja, men du har ju satt på nationell nivå, skulle du gå rakt in i liksom Jönköpingslaget kanske, men lite bättre kondis kanske och jobba lite på det. Ja, helt random så vet jag att jag var på sån här resa, 20-årsåldern var jag på sån resa, då landade jag på Bali. Då var det en sån amerikansk fotbollsspelare som spelade något svenskt lag i, fan vilken stad det var nu. Men han spelade liksom i elitserien i amerikansk fotboll. Och man tog någon öl, så skulle man försöka tackla om kul honom liksom. Det gick inte. Alltså, det var liksom en mur liksom. Och han kunde ju bara peta på mig, så bara flög man liksom. Då är jag ändå 1,90 lång liksom. Då var jag lite tunnare än vad jag är nu. Men det var ändå så här. De är stabila de här gubbarna liksom. Det är ingen snack om saken. Ja, för fan. För fan. Ja. Det är inte lite mer intressant också. Samma där med Scott Miller. Över 20,5 passing yards för eller receiving. Ja, jag tror han kommer ha, alltså han kommer få chansen i alla fall, sen om liksom det blir en catch och du är liksom är ganska hög felprocent på de där lite längre passningarna, men det är just det är nästan mer attraktivt att spela med lite högre odds sen, om det är, när det är så, när det är lite mer om det är lite binärt antingen eller. Om det kanske blir en lite längre kast, så kanske inte linen är lika intressant att spela på 20,5, för då är det räcker med ett långt kast, så det är klart liksom, men ja. Ja, men precis. Då kanske man vill ha det här, de här höga oddsen som är 5,50 och så vidare och så vidare. Ja, men fint då. Vi får väl bestämma att vi går igenom alla propsen och hittar en 7, 8, 10, 20 stycken riktigt bra props på Gatorade färger och allt möjligt på söndag. När ni kör redan, kör ni någonting imorgon också, Bengan, eller gör ni, va? Ja, vi kör ju precis, vi kör ju snack imorgon, vi kör ju alltid på spelare och på Premier League och så vidare. Om det är någon som har några frågor eller någonting, som vill ställa någon fråga någonting, så kan ni liksom plocka upp det, så kan vi ta det, blir intressant. Ja, men vi kan förbereda det lite, ja men absolut. Och sen så har vi faktiskt mycket, mycket roliga grejer kommer vi ha. Vi kommer ju ha alltså en riktig bombstreamare med Kahoot-quiz och priser, och Glenn Hysén ska vara med, och vi tävlar ut en sån här retro Liverpool-tröja signerad av Glenn Hysén, och sen så kanske inte har 100% koll på Super Bowl, men vi kommer ha minst två, kanske tre olika Super Bowl-kahoots. Alltså amerikansk fotboll med extremt fina frågor. Och magiska priser och så vidare. Vi får se om Martin kan klara sig från att spoila den här gången och skriva svaret i chatten. Ja. Som du gjorde förra gången. Det var riktigt klantigt. Det var riktigt Janne Långbens-stil. Ja, men det var ingen fara faktiskt. Men
För jag hade ändå gjort, jag gjorde, det var ju mitt eget fel också. Vi bägge gjorde fel. Jag hade markerat fel alternativ, trodde jag. Men härligt. Jag tycker vi summerar där och säger att vi har lite trevliga spel och sen köttar vi på söndag, så blir det helt grymt blir det. Yes. Ha det bra, grabbar. Ha det fint. Ha det bra. Hej. Tjena, hej.